Jaha, då var jag tillbaka här. Idag ska vi faktiskt åka till ett ställe vi har varit på förut, för många år sedan. Vad har de gjort där? Vi ska åka till ett ställe som jag inte har varit på länge, som heter Nyberget, som är typ en crossbana och en hoppgrop, eller vad man ska säga, uppe i skogen, mitt i skogen. Men den är en liten bit bort, det tar typ 10 minuter att åka dit. Och det var länge sedan jag var dit, för att markägaren där har typ blivit tillsatt av kommunen eller något, att man inte får åka cross där på grund av sligen i backen. Det är inte så bra att andas in och... Ja, han har tydligen fått massa skit. Så jag ska fortsätta ge en lite skit. Nej då, inte med mening. Så jag vill bara åka dit och kolla hur det ser ut och så. Idag har jag även tankat Circle K's 98 Miles Plus, tror jag den heter. Jag brukar bara köra vanlig 98. Men nu så tänkte jag prova deras Plus. Ja, det var den enda de hade där. Och så tänkte jag att det kan väl vara lite kul att prova någonting. Om det blir någon skillnad. Det tror jag verkligen inte att det blir, men vi kan prova i alla fall. Vart var den här ingången nu då? Jajamän, här är den. Folk har åkt här, säger jag. Så... Det var alldeles för länge sedan jag åkte cross senast. Vi kommer att behöva åka igenom en stor vattenpöl, tror jag. Det har regnat asmycket senaste tiden, så... Får se hur blött det är där då. Det brukar vara snorblött, så... Jag tror inte att det är något bättre. Och det här är en liten privat väg här. Så jag hoppas inte de blir alldeles för sura att man åker här. Det är typ den här delen som är läskigast. Ännu läskigare än kommunen som är sura på markägaren där uppe. Ja, men du då. Jag tror vi tar en annan väg hem sen. Det är lite jobbigt. Jag har ett hjul utanför det här och ett hjul på. Ja, det var blött. Så kan man köra lite lugnt och försiktigt så här när man åker på en sån här väg. Vi ska inte bara kika på hur det ser ut här, utan vi ska åka på en stig som är närheten också. Som jag för mig var ganska rolig. Men som det också var länge sedan jag åkte på. Man förutsätter ju hela tiden att folk är sura på att man åker, fast man bara tar det hur lugnt som helst och bara puttrar förbi. Man är ju alltid 100% säker på att ser man en människa så är ju inte den glad när det kommer en cross. Se om jag ens hittat den där stigen sen. Den är här någonstans. Kan vara vart som helst. Och så bor det lite folk i närheten här. Jag tror att det är de som egentligen är de som har blivit sura från början. Men nu är vi nära. Kanske är folk här och åker till och med nu. Jag vet inte. Jäkla sönderregnat. Ja, folk har ju varit och åkt i alla fall. Det är kul. Det är jättetråkigt att det här bara står helt tomt. Med en kommun som är sura för att det är farligt för hälsan och miljö och grejer.
Så vi tar den där rampen då. Nej. Jag tycker typ att de förstörde det här stället lite. För det här, den här platån här, den var typ lika låg som det här förut som jag står på nu. Det fanns ett hopp där som man kunde hoppa jätteskönt på. Eller ja, det var inte så skönt egentligen. Man flög bara uppåt och det var inte så jätteskönt för man flög inte långt. Men ja. Kan åka in på banan och kolla hur det ser ut där. Jag vet att markägaren har ju sågat ner träd runt om hela, eller överallt. Så det går inte riktigt att åka här. Vi kan ju försöka ta ett varv. Man vet ju aldrig vart det kommer vara träd alltså. Här, jag vet inte om det är bara ett som har ramlat. Man har lagt det på nedsidan av hoppen. Så är han ju inte så jätteschysst. Här har vi första. Det har blivit en endurobana. Helt igenväxt också. Ja, det är ledsamt att se. Här var det liksom... Det var liksom helt fint. Eller ja, fint var det inte för att de gjorde aldrig ordning där, men... Det var liksom helt okej att åka på. Nu har det ju sönderväxt och... Han är säkert i bilen nu på väg upp hit. Alltså det är ju så förstört. Men alltså det går knappt att se vart man ska åka längre. Var det där eller var det här? Jag tror att det var här. Eller? Nej, det var det inte alls. Där skulle jag ha åkt. Jäklar vad han har förstört alltså. Jag har en video från när jag åkte här och pluttrade runt när det var bra. Jag kan länka den i beskrivningen så får ni se hur det faktiskt har sett ut en gång i tiden. Det är dock sjukt dålig kvalitet på den här videon. Här åker vi ut. Man har ju förut typ börjat varva här. Och det var också jättefint då. Men allt är förstört. Jättetråkigt. Så jag ska starta en GoFundMe nu där jag kan köpa hela det här stället. Nej då. Men det är ju tråkigt att säga fina åkarställen där man har liksom åkt förut blir så här. Det kanske är det som gör elkrossar och sånt är ju skitbra. Jag tror att det här är fel varv. Eller fel håll. Elkrossar skulle ju verkligen öppna lite möjligheter.
Här var då knattebanan och så. Känns som ett bakåtsteg att stänga igen. För krossåkningen och sånt. Så det är jättetråkigt. Finns faktiskt en video från när Skoveby, han som är skitduktig på att köra wheelies och sånt. Det finns en video när han var här och körde faktiskt. För många år sedan också. Jag var helt förvånad när jag såg den första gången. Bara, va? Här brukade vi åka. Åkte man runt här. Och ledan här la man i trean typ. Så man åkte och puttra hela vägen fram. Kom man ut här. Sen var det ett hopp här. Som vi körde en del. Jag förstår verkligen inte vad det är att bli sur på att det låter lite ibland. Är det så jäkla jobbigt att behöva lyssna på lite oljud? Här var det ett ganska bra hopp också förut. Också borta. Vi drar och letar efter den där stegen som jag pratade om. Jag missade ju en halva av banan, eller typ mer än en halva. Eftersom att jag åkte av det jag gjorde, men... Känns inte riktigt värt det. När den talen ser likadant ut på resten av varvet, så... Jaha, vart har vi den där stegen då? Det är bara en bit ner, men inte för långt ner. Där har vi den. Den var ganska tydlig. Han blöddrar för mycket på låga varv, tycker jag. Jag vet inte hur den här går, så jag ska ta det lite lugnt. Jag kommer alltid möta någon här också som går. Skulle ha tagit mina andra goggles. Skulle ha bytt lins i alla fall. För det här... Jag har dem liksom inte på nu för att de är för mörka. Och det bara blåser in i ögonen. Varför åker jag inte cross mer?
Det här är ju faktiskt det roligaste som finns. Alltså, okej. Här är sinkhål. Det är bra djupt här, tror jag. Synd att det är så blött. Vart kommer man ens ut här? Förra gången jag åkte här så var det inte jag som ledde. Så jag vet faktiskt inte om vi svängde av där nere eller om vi åkte på här. För det fanns en liten korsning där borta. Men oavsett vart jag hamnar så vet jag typ vart jag är. Ja, jag har ingen minne av den här delen. Så jag tror att vi kan ha svängt av där borta. Ah, ja, det är lite kul att fortsätta åka också och kolla. Det var dock sjukt blött. Jag trodde ändå skulle ha torkat upp lite mer, för det har varit torrt några dagar. Nu skaver min telefon asmycket. Mycket hästmänniskor här omkring också. Hoppas inte jag möter en häst. Vart kommer man om man åker ner där borta då? Det hade varit lite kul att se. Vi kanske får lov att vända och åka tillbaka och kolla sen. När jag kommer fram. Jag tror inte att det är så långt kvar om jag åker rätt. Ja, ja, fler korsningar. Så vart är jag någonstans? Nu vet jag inte alls. Nu tror jag att jag är på någon sorts hästväg här. Eller nej, nu kom jag fram till dit jag skulle. Det här känner jag igen nu. Jaha, ja, men då vänder vi här för att här kommer jag inte någon mycket längre. Då är ju frågan, ska jag åka till vänster? Det är lite rädd för då att jag ska komma in på någons gård. Och är dit så kommer jag gå upp till vägen till Nyberg igen. Så vi ska slå en liten kik. Okej, jag tycker vi provar att åka typ tillbaka och ta den där första korsningen vi såg. Ja, här kommer man nog bara ut i vägen.
Åh, så la jag i neutral. Det är dock fint här alltså. När solen lyser och så. Oh shit. Jäklar vad jag har ont i mina lillfingrar. De som greppar hårdast runt handtaget. Var det inte typ här någonstans? Nej, det var det inte. Framme. Ja. Prova att åka hitåt då. Är dock. Jag har ju ingen aning. Så vi provar bara. Jag är lite halv säker på vart jag kommer ut. Jag är dock ganska osäker. Får ni läsa ut själva vad det betyder. Jag har typ gått här en gång. Med en kompis, tror jag. Men det var också, det var säkert 10 år sedan. Eller 10 var nog drygt. Ja, 2 val här också. Ja. Okej. Nu då, vart är jag? Jag tror att det var här jag gick då. Jag känner typ igen det här. Väldigt, väldigt lite. Jag ska dra på mina goggles sen det blåser skitmycket i ögonen. Dags att tvätta krossen snart hem. Eller det är ju dags. Ja, det var här visst lite halvt att vi skulle komma ut. Jag är riktigt dålig på stigarna där uppe. Jag kan fatta ingenting. Jag åker rakt tycker jag. Här är sinnessjukt dålig väg alltså. Några blir glada av att se en kross i alla fall. Men det är få. Tävla.
Här gick jag på dagis för, även skola här, när det fanns. Den är riven. Jag tänkte att vi ska prova att åka på en väg som också är lite läskig, för det är fyllt med hästmänniskor nere här också. Men vi provar. Kommer jag förbi hästmänniskorna så kommer jag in på en stig som är lite halvrolig. Eller som är ganska kul här för mig. Kommer dock inte ihåg han går, men jag har för mig att han var kul. Alltså, hösten är ju perfekt. Alltså, det är egentligen inte höst, för det är 31 augusti, men det är asskönt tycker jag, när det blir lite kyligare. Man bara ut och åker krossa här. Men det är inte länge i Sverige där den här perfekta temperaturen. Det blir antingen för varmt eller för kallt. Och sen är det inte så här kallt så att jag fryser, men det är kallt så att man känner det i näsan typ. Sen var det väl här. Vi kom förbi. Undrar om jag ska köpa en ny GoPro. Eller det kommer ju snart ut en ny, så jag köper den nästa. Jag är lite sugen på 60 fps i 4K istället för bara 30. För till exempel den där videon på hunden som sprang där hade kunnat sett ganska snygg ut i 60 FPS med lite slow motion och grejer. Det var nog hästbajs såg det ut som. Vi drar neråt här. Det här ska bli kul att se när jag redigerar sen om han gjorde något tecken att jag inte fick åka där. Jag lär köpa fler par goggles, känner jag. Det här, de är så repiga. Så i solen så ser jag ingenting. Ingenting! Här har jag fotat bilen. Jag vet inte om bensinen jag kör med faktiskt, om jag känner någon skillnad alls. Det känns väl som man har lite mer liksom vrid respons när man drar på lite gas. Men det är, jag vet inte. Vad länge sedan jag åkte också, så jag kan inte säga om det är bra, bättre eller om det är lika. Här ska vi svänga av. Jag är sjukt sugen på att ta motorcykelkort faktiskt. Så man kan köra lite på vägen. Alltså vinkar man bara så ser folk sjukt mycket gladare ut. Men det var lite läskigt, jag vet inte om man kommer på helt plötsligt att nej, jag svingar ut den här plankan här. Det var en riktigt skön åktur idag faktiskt. Helt perfekt väder. Roliga stigar. Krossen går bra. Kameran filmar. Allt är nice. Det är dock oftast när det känns ganska bra så någonting skiter sig. Oftast brukar det vara typ ljudet eller någonting i videon.
Och då känns det inte så bra längre. Och då tänker man inte ens på att jag har fått, jag har i alla fall åkt cross. Utan man tänker bara, jag vill dö. Nej, man vill vara positivare. Och ta det positiva från det negativa, typ. Låter ganska cheesy. Men min tatuering här, nu ser ni knappt den. 999 är ju från en artist som heter Juice WRLD. Och den betyder typ att man ska ta negativa saker och försöka se positivt på det på något vis. Så om ljudet är dåligt nu, så har jag i alla fall varit ute och cross. Och är ljudet bra, då finns det inget negativt. Men det var nog det för den här åkturen, eller för den här videon. Och så hörs vi i nästa. Hej då!